Karin, nu står jag här. Ser plantorna börja växa. Här har vi mina två djur. Det är tre vi har. Robin, Mary och kossan, mamman. Här har jag börjat bygga tegelhus där mina djur ska bo. Bygga bort dirt. Kasta där. En grotta som jag övergett. Jag ska börja hugga på ett nytt ställe. Kanske lite längre bort. Just det, jag måste hitta lite lera. Hej du. Ett träd som är inte huggt färdigt. Lite ser fult ut, men vad ska annars göra? Har vi någon? Men nej. Precis så det räcker. Iron shovel. Nu ska vi gå lite och leta efter lite lera. Så ska vi grilla det. Så det kan bli av tegel. Jag vet. Det är spana typ bara i sådana här stora sjöar och det finns en sån här. Nej. Vera. No. Nej, det var Sten. Sten. Det är ganska stor sjö. Där har vi en clay. Här var grus. Här var lite lera. Som har samma texter som standfast omfärgat till ljusgrått. Åh shit, jag kommer dö. Ja, jag vill ha de här. Och så man får typ många bara med huvudet som är rätt block. Vad tusan är det som tvingar mig? Life force. Sista fyra redan. Så här. Där nu ska vi gå och bak och så bara en kol. Dåligt bus, då måste jag gå ut och hugga mer. Då får jag gå på ett annat ställe och hugga ner mig en grotta. Som kanske inte finns. Nej men vänta här. Just det, jag ser det. Visst, det är massor med kol. Hej. Bit måste jag gå in. Som är cool. Okej, det här får bli ett grottäventyravsnitt. Nästa avsnitt ska jag bygga hus. Eller inte ett hus som jag ska bo i, men ett stall snarare. Fyra fackren här var bra. What? Var det bara jag där? Det ser ut som typ att man är där debug. Att blocket som jag tog bort kom tillbaks. Så där, nu. Let's go in. Oh, det var. Mer kol.
det vad jag har gjort så har jag gått hem i regnet. Därför jag är så blöt. Så har min kol färdig. Du kanske kommer att ta i läskljud. Oj, oj. Oj, oj, oj. Ska bara gå på en lava av vatten. Mer kol. Jag måste ner dit. Men då kommer jag upp igen. Vi kan prova att hoppa ner dit. Om jag failar. Jag dör om jag inte kan landa i vattnet. Maybe. Try. Oj. Nej. Där. Hallå? Ser du någon där? Jag är ändå borta. Åh gud, jag vill inte stå här över. Nej, kol. Signa mot en namn. Jaha, nu kommer jag inte dö när jag hoppar ner så. Järn. Här var så järn. Hugga järn, hugga järn varje dag. Hugga järn med järnyxa var ju bra gjort. Vänd där uppe. Mer. Nu vet jag ju vad jag kan göra. Oh. Det här är ännu djupare hål. Jag måste hoppa ner. Och skräms. Kom hit, kom hit. Du visar jag dödar dig idag, jag drar. Batman. Men nu kommer jag ju på. Nej, jag har gått längre ner. Jag måste upp. Jag måste upp härifrån. Nu. Lite högre upp. Behöver jag här. Se. Jag vill ju ta mig upp. Rumpa, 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 rumpa. Nu. I alla fall dit måste jag kan hoppa nu. Testar. Nej!
skit. Jag förlorar alla mina grejer. Jag måste tillbaks. Nu. Jag kunde ju landa precis i vattnet. Men hitta tillbaks, hitta tillbaks. Inga grejer med mig. Jag måste hoppa ner djupare. Där nere följer jag. Yes.